Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Rustas Q4-rapport för deras brutna räkenskapsår 2023-2024. Ska först bara upplysa er ifall ni inte redan visste det, ni som bara lyssnar på ljudet till den här podcasten som man faktiskt kan göra, att det finns ju en videokomponent till de här avsnitten som Rapodden gör, och det är väl kanske lite lättare att följa med och få bättre kontext och lite mer information om man kollar på graferna och annat som finns med till det här avsnittet. Och man kan ju finna videodelen då antingen i Spotifys app eller på YouTube, men ja, ni gör ju såklart som ni vill, men då vet ni i alla fall. Rusta har ungefär 11 000 ägare på Avanzas plattform, värderas till 13,6 miljarder, och största ägare är Aforber Invest AB med nästan 30% utav aktierna. Ska väl också tillägga att Öngal i Uppsala Invest AB har lika många aktier de, så att vi har ju tekniskt sett två största ägare här i Rusta. Rusta finns på lågprismarknaden, alltså man konkurrerar med till exempel ÖoB och Dollarstore och har ju då ett sortiment utav hem- och fritidsprodukter. Vad jag har förstått så ställer de väl inte riktigt lika många varor som en del konkurrenter gör, utan de har lite mer begränsat utbud per produktkategori, så att de beställer fler utav samma vara, så att det blir större volymer och därmed kan vi få bättre pris när de beställer fler stycken utav samma vara. Men med det sagt så kan det vara lite allt möjligt som de faktiskt säljer. Alltså om jag går in här nu på deras hemsida så ser man ju allt från tofflor, stekpannor, handdukar, toalettpapper och ja, så även en kolgrill där och utemöbler, så att de har väl helt enkelt lite allt möjligt som man kan tänkas behöva i hemmet. Man har absolut störst närvaro i Norden, där Sverige är största marknaden, men har även en del butiker i Norge och har etablerat sig även i Finland och numera också i Tyskland. Och det är först och främst i deras fysiska varuhus, över 200 stycken har man, som man får den största försäljningen, men man har även en online-komponent också i det här. Här ser vi då omsättningen för Rusta, dels då uppdelat per kvartal i den här lite större diagrammet, och till höger där ser vi uppdelat per räkenskapsår. Men om vi börjar på kvartalen så ser vi att det är lite slagigt från kvartal till kvartal. Q4 då, alltså den här rapporten är ju deras svagaste del på året. Det innefattar ju månaderna februari, mars och april. Vi ser ju att det är Q3, alltså föregående kvartal, som är det stora kvartalet för Rusta. Så det är där julhandeln ingår, alltså november, december och januari. Så att det är väl inte så knepigt att det är lite extra försäljning där. Den landar ju på 3,2 miljarder då, alltså i Q3 jämfört med 2,2 i Q4, alltså en extra miljard försäljning i julhandeln då. Men ja, om vi kollar då på de två senaste Q4-orna så är det ju en liten ökning. Det är väl ungefär 60 miljoner extra i försäljning jämfört med föregående Q4, så en ökning med ett par 3% bara, men ja, det är en ökning i alla fall. Men det är i alla fall lite mindre upp och ner, eller ja, det är mest uppåt faktiskt, som tur är för Rusta på helårsomsättningen. Om vi ser till de senaste 5 åren, då har det stigit från 7,3 miljarder 2019-2020 till 11 miljarder år för senaste året här, och jämfört med förra året så har man ju ökat omsättningen med 9%. Kommer komma in lite grann på det här senare, men Rusta befinner sig faktiskt i en ganska stor expansionsfas. Här i Sverige så kan man kanske inte expandera sig jättemycket till. De flesta butikerna ligger ju faktiskt i Sverige i nuläget, men man har ju andra marknader som man ska växa ganska mycket på, men som sagt, lite mer om det senare. På tal om att svänga lite upp och ner så ser vi här då rörelseresultat, vinst, och ja, vi är även med EBITDA här som man rapporterar i sina rapporter. Och sen har vi även då deras motsvarande marginaler, och ja, jag tycker det kan påminna lite grann om kanske ett litet McDonald's vi ser här faktiskt i den här grafen, ja, i båda graferna faktiskt. Men vi ser då som sagt att det är Q4 som är det svagare kvartalet, och Q3 står ju lite starkare då. Och vi har ju minusresultat på alla 3 mått här, både i föregående Q4 och i årets Q4, vilket till viss del förklaras av den IT-attack som Rusta åkte på här i början av året. Eller ja, det var väl Tieto Evry där som åkte på den, som drabbade sen bland annat Rusta. Jag tror väl att om man inte hade drabbats där så påstår man väl att man på EBITDA-nivå skulle väl vara ett nollresultat i alla fall, men nu hamnar man ju då på minus 47 miljoner där just detta kvartal. Nu ser vi ju bara per kvartal här, men på helåret så har man väl stärkt marginalen lite grann i alla fall. På bruttonivå där så gick man från 41% förra året till 43,5% i år, så man har väl ökat lönsamheten lite grann då jämfört med 2023. Sen ligger man väl fortfarande lite efter hur det såg ut 2021-2022. Här har vi den geografiska spridningen, och som ni kan se så saknar vi siffror för Q1 som jag tyvärr inte kunde hitta. Inte helt lätt att hitta gammal information när man har varit på börsen så kort tid som Rusta faktiskt har varit. Det är ju mindre än ett år som har varit börsnoterade. Men man kan väl gissa att det ser väl ungefär likadant ut alla 5 kvartalen vi kan se här.
Vi ser att Sverige står för ungefär 60% av omsättningen, Norge för ungefär 20% och övriga även de 20%. Så att 60-20-20 kan man väl dela upp här mellan Sverige, Norge och övriga. Och i övriga så ingår Finland, Tyskland och även deras onlinehandel. Här skulle jag väl gissa att den svenska andelen kommer att minska successivt här. Kanske inte det närmaste kvartalet eller så, men man planerar ju att öppna en hel del nya butiker och då är det väl kanske där man inte har så många sedan tidigare som man kommer fokusera på, och det är väl kanske inte helt omöjligt att vi inom en ganska snar framtid får se lite fler segment här. Kanske Finland och Tyskland blir egna områden då i deras rapportering. Det finns ju alltid en del risk att öppna på nya marknader, för ett koncept som funkar i ett land behöver inte fungera i landet bredvid. Det är ju inte någon garanti på något sätt, men man har väl ett ganska bra fäste i Norden får vi väl säga då. Det är fortfarande som sagt Sverige som är klart störst här, men man har ju ändå kommit en ganska bra bit på vägen in i Norge och är som sagt då på plats i Finland och i Tyskland. Ja, får man fart på verksamheten i Tyskland, då kan det ju bli väldigt spännande här i det här bolaget. Det är ju en marknad som är flera gånger större än hela Norden sammanlagt. Det är väl kanske någonstans tron på att det ska funka i Tyskland som gör att det är en ganska hög värdering på Rusta i nuläget som vi kommer in på lite senare här. Men ja, som sagt, det är ju inte någon garanti att det blir någon succé i varje marknad man expanderar till. Lite grann här från vd-ordet, och där lyfter man ju då bland annat fram de här IT-problemen som kom där i januari när Tieto Evry drabbades av en attack då som sen även drabbade Rusta. Man räknar med att ett försäljningsbortfall om 61 miljoner och en total negativ EBITDA-effekt på omkring 48 miljoner i det fjärde kvartalet, och på EBITDA-nivå så gick man i minus 47, så att utan den där attacken då så ska man väl då hamna på ett, ungefär på ett nollresultat och på den nivån. Sen har man väl pratat på att man eventuellt ska söka någon form av ersättning från Tieto Evry efter den där attacken. Sen hur det går med det vet vi inte i nuläget, men det kan ju finnas någon chans att man får tillbaka lite pengar för den där attacken då, som stängde ner bland annat deras onlineförsäljning och lite annat också som gjorde att det blir svårt att bedriva dess verksamhet helt enkelt. Man pratar ju också då om alla nya medlemmar i deras klubb Rusta, alltså deras lojalitetsprogram, medlemsprogram eller vad man nu vill kalla det för. Men i alla fall då under året så fick man in 850 000 nya medlemmar. Alltså visst, jag har ingen siffra att jämföra med här, men rent spontant när jag såg den siffran tänkte jag, herregud vad mycket nytt folk man fått in. Sen visst, nu betyder inte det att alla de där har faktiskt köpt någonting hos Rusta, och återigen, jag har ingenting att jämföra med, men det låter ju som fruktansvärt mycket nya potentiella kunder man nått ut till under året. Och så har man ju då även öppnat 11 nya varuhus under senaste året då, men ja, som sagt 850 000 nya medlemmar under senaste året. Någon kanske kan skicka siffror på andra liknande program, men jag tycker det låter som jättemycket nya medlemmar där, och man ska tydligen ha över 5 miljoner totalt i sin klubb Rusta och i alla sina marknader. Man nämner ju också att det har blivit en sen start på vårsäsongen. Det var ju ganska kallt långa stunder under våren innan det helt plötsligt small till här i maj och blev jättevarmt helt plötsligt, men tyvärr då så tog ju kvartalet slut i april. Det är väl kanske så att om man ser snöblandat regn där ute så kanske man inte blir så jättesugen på att handla lite nya utemöbler. Då kanske man väntar sig att man faktiskt kan se solen fysiskt där uppe på himlen innan man börjar tänka de tankarna. Men med det sagt då så säger man väl att det blivit ganska bra fart här i det som blir Q1 då, med försäljningen för deras sommarsortiment. Så att man kanske tar igen det lite grann här i Q1 istället. Förutom att spendera lite pengar på lite nya butiker så ska man ju tydligen då även investera i sitt centrallager. Man har fått ett avtal där med en automatiseringsleverantör som ska helt enkelt automatisera fler processer i deras lager. Och det är en kostnad om 300 miljoner kronor, vilket de räknar med ska vara återbetald på mindre än 5 år. Men med tanke på att man som sagt då ska öppna en hel del nya butiker de närmaste åren kombinerat då med den här investeringen i deras automatiserade lager, så kan det väl kanske bli en hel del utgifter här den närmaste tiden för att kunna växa sin verksamhet. Sen ska väl det såklart då ge resultat framöver, men man kanske får räkna med att det blir lite högre kostnader här de närmaste åren i alla fall för Rusta. Ska vi kika då på utdelning? Det är som sagt då fjärde kvartalet slut för i år, i alla fall Rustas räkenskapsår, så att då ska man ju kolla lite grann på vad det kan bli för utdelning, och man höjer faktiskt tekniskt sett, för förra året var det inte någon utdelning på börsen så, utan det var ju då till deras ägare som onoterat bolag som de delade ut 69 öre per aktie då under 2023 kan man säga då, och årets utdelning då höjs till 1,15, så att det är en ganska rejäl ökning där i alla fall, så att det blir väl ett litet klirr i kassan i alla fall
blir väl lite över 1% i alla fall i direktavkastning då kursen ligger kring 90 kronor. Lite övriga punkter här då. Vi ser på Pinpoint Estimates så det var inte så jättemånga estimat på Rusta, det var det ju inte, men man la väl hyfsat nära i alla fall, men det blev väl kanske inte riktigt lika bra som man hade hoppats på just på Pinpoint. Men om vi går vidare då till just det här med nya butiker som jag pratade om. Man skriver att man planerar att öppna 40-60 nya varuhus inom 3 år. Låter ju faktiskt som en hel del, men är väl inte så vansinnigt mycket ändå med tanke på att man har ju öppnat 4 nya varuhus under det här kvartalet som gick. 2 i Sverige, 1 vardera i Norge och Finland. Och öppnar man 4 per kvartal närmaste 12 kvartalen då som det närmaste 3 åren, då hamnar man på 48 butiker. Så att håller man det här tempot som man haft under Q4 här under 3 år, så visst, då når man ju upp dit. Men det är ändå en del nya etableringar där, och som sagt, det är väl inte helt gratis att öppna alla de butikerna heller. Gissar väl då på att många av de här etableringarna sker utanför Sverige. Alltså hälften av butikerna idag ligger i Sverige, och visst, det finns väl säkert en och annan plats i landet som man fortfarande kan etablera sig på, men det är ju utomlands som de stora möjligheterna finns rent volymmässigt, skulle jag tro i alla fall. Sen så har man också kommit ut med att man ska öppna ett inköpskontor i Turkiet och stärker sin position för inköp då i norra Afrika och sydöstra Europa, och man har redan sådana här kontor i Kina, Indien och Vietnam, så att nu söker man sig lite närmare för att se vad som finns i det är väl synd att kalla Nordafrika och typ Balkan för närområde, men jämfört med Asien så är det väl lite närmare i alla fall rent geografiskt. Får vi se om man kan hitta några spännande produkter att få in i sitt sortiment därifrån då. Här ser vi då kursutvecklingen som har varit en väldigt trevlig resa om man var med hela vägen från noteringen då i höstas. Kommer ihåg om man satt där och när den här nyheten kom att de skulle in på börsen här i oktober eller vad det nu var där, och tänkte att det där ser väl inte helt tokigt ut, kanske skulle vara lite intressant, och så glömde man bort det lite grann och så blev det ingenting med den noteringen, och det var väl synd att man missade det tåget, för den är ju upp ganska precis 100% sen noteringen i höstas. Så att det har ju som sagt varit en väldigt trevlig resa som har varit med där från början. Faktum är att de har ju hoppat upp ganska rejält kursmässigt på alla 3 rapporter de släppt. Får vi se om det håller i sig för en fjärde här också, men det är ju också att värderingen är ju den är väl, vi får ändå säga att den är ganska hög. Jag vill se Börsdata har P på 33,5 i nuläget. Det känns ju spontant ganska mycket, men fortsätter man att växa som man har gjort på sistone så ska väl den där siffran gå ner lite grann i alla fall, så det kanske inte är så vansinnigt högt om man kollar till nästa års eventuella vinster. Men som sagt, man får väl ha lite koll på vart deras utgifter tar vägen här. Det är ändå en del ställen man ska expandera på här som inte är gratis, såklart inte. Sen har man ju såklart expanderat även under de här gångna kvartalen också. Man har öppnat 11 butiker bara under senaste året. Så att det är väl till viss del inräknat här också, men det är väl, för min del är det väl lite väl högt värderat för att jag ska vara intresserad här, och det finns ju som sagt risker med att gå in på nya marknader, och det är väl ganska många som har försökt att misslyckas med det genom åren. Sen finns det alltid de som lyckas. Får vi se hur det går för att Rusta här, men jag tror väl nästan att ska man vara intresserad av att investera här så måste man nästan tro på att det kommer bli en väldigt lyckad expansion i andra länder utanför framförallt Sverige och Norge. Då återstår det bara att tacka för mig och påminna om att göra din egen analys. Detta är bara en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid, tack för att du har lyssnat eller tittat på Rapodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ha det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.